Hej, jag ska i den här videon visa hur du hanterar en brännare. Här finns gasol, den ska hållas borta från värme. Det är viktigt att slangen här är hel och att den inte utsätts för någon eld. Helst ska den inte vara kurvad som här, men jag var tvungen att trycka ihop det för att få med det på film. Här har vi själva brännaren, det är en bunsenbrännare. Den här är väldigt smutsig, men det ska nog gå ändå. Här kan man reglera, normalt sett sitter en ring här på, hur mycket syre som kommer in och då ändra temperaturen på lågan. Ju mer syre, ju blåare blir lågan, ju varmare blir det. Det finns två kranar på den här. Det finns huvudkranen som sitter vid gasolen. Och du ska alltid sätta på och stänga av brännaren här. Inte här, för då finns det kvar gas i slangen. Sen är det bra om man stänger den här också när man inte använder den. Men man kan alltså hastigt också stänga av den här. Men när du avslutar din labb så är det viktigt att du låter gasen brinna ut och stänger på huvudkranen. Och sen ska man vara tyst när man hanterar den här. Då hör man när det kommer gasol. Och så länge gasolen brinner är det inget farligt. Förutsatt att den står still och att du inte har brännat för nära gasoltuben. Och att du inte kommer i kontakt eld med den här slangen här, så att det går hål på den. Så jag ska öppna huvudkranen och då hör vi om den här är öppen eller stängd. Nu kommer det gasol och då är det jätteviktigt att man tänder så fort som möjligt. För om gasolen sipprar ut som den gjorde där, så såg ni hur det samlades gasol utanför. Och det är inte bra. Den här brännaren var inte alls bra. Lågan är väldigt sotig. Det betyder att det är lite syre som kommer. Så den här lågan är inte att rekommendera till någonting. Men så länge det står så här och brinner så behöver ni aldrig vara oroliga. Förutom att ni inte då ska välta den eller gå runt med den. Men så länge gasolen brinner så kan det inte ske någon explosion när den brinner upp. Det farliga är om man råkar släcka gasolen här i brännaren. Man råkar släcka elden men gasolen fortsätter att strömma ut. För då kan det samlas gas, precis som ni såg här när jag tände. Och om det samlas tillräckligt mycket gas så blir det en stor brand. Så hur ska jag nu stänga av den? Ja, man kan ju vrida där, men det är inte det i första hand ni ska göra. Om ni har labbat klart så ska ni stänga på huvudkranen här borta. Och då brinner all gasol som finns kvar i upp till den. Så det var lite hur brännaren hanteras.